Tack så mycket. Ska vi se om vi kan hitta en plats för den där. Hör ni mig nu? Ni hör mig bra? Ja, tack så mycket för inbjudan. Kul att vara här. Simon Lindgren heter jag alltså. Jag är professor i sociologi. Men jobbar ganska tvärvetenskapligt alltså med forskning om sociala medier. Jag började en gång i tiden som ungdomskulturforskare och sen så har mitt forskningsintresse under de 10-15 år som jag har hållit på rört sig 16 år sedan jag började som doktorand. Så har det rört sig mot frågor om det digitala och om social organisering, om formering av kunskap och idéer och annat online. Och ett sånt här spår i min forskning är det som handlar om nya former av lärande via sociala medier. Och det är det jag ska prata om idag. Jag kommer att prata omkring det här utifrån lite olika teman som dels kommer från forskning generellt men också från min egen forskning. Och så sen så förhoppningsvis så kommer det här också stimulera till lite diskussion och frågor och så längre fram. Men jag har satt rubriken sociala medier och informellt lärande. Och så tänker jag att man kan vända på den där. Vad gör skolan med de här nya verktygen? Inte vad de gör med skolan kanske. Och om man ska börja någonstans i ett sånt här resonemang så kan man ju säga att om man tittar historiskt i alla fall så har det ju varit så att när nya medier av något slag, vad det än är, gör entré på scenen så leder det ofta till en form av osäkerhet eller till en form av nervositet kring de här medierna. Och vi lär oss väl lite grann av historien, men det finns ju ändå den där cirkelgången är väldigt lätt att känna igen att man kan prata om rövarromaner i slutet av 1800-talet eller om seriemagasin på 50-talet eller om videovåldsdebatten på 80-talet eller saker som rör unga människors sätt att liksom tänja på gränsen mellan privat och offentligt och sådär via sociala medier idag. Så finns det fortfarande det här mönstret att det cykliskt uppstår såna här mediepaniker. Och panik kan ju låta som ett drastiskt begrepp, men det är det som vissa forskare använt som handlar om att när nya medier gör entré så kommer en utprovningsperiod där det tar ett tag tills man har liksom placerat in de här medierna på kartan och börjar förstå vad de är. Man kan tänka sig tillbaks till exempel, vi som minns det, till det här Studio S-programmet i början av 80-talet om videovåldet. Det är lite kul att titta på det där, det finns på YouTube fortfarande. Då man ser liksom vilken rädsla det finns kring själva videobandspelaren i det där inslaget. Man liksom mystifierar tekniken verkligen och säger ja, det här är alltså en videobandspelare och det här är en kassett och då stoppar vi in den här och då trycker man alltså på knappen och då ser ni alltså vad som kommer upp här. Medan om man hoppar några år framåt så var videon en del i allas vardagsrum och man använde den till väldigt många saker. Man kunde liksom spela in nyheter om man missade dem och se dem en halvtimme senare och sådana saker. Och då har den här tekniken liksom mer omsatts i någon form av faktisk användning, va? Och den här nervositeten och skakigheten omkring det som finns är borta. Och jag skulle säga att vi befinner oss idag i ett läge med det vi kallar för nya medier idag, alltså digitala medier, internet och så, också sociala medier, i en fas då vi kanske har passerat det där just. Att vi har haft en period med ganska mycket, dels hotbilder, men också vad man skulle kunna kalla för en internet-hype egentligen. Där man har haft en väldigt stark tilltro till vad de här nya medierna ska kunna göra. Om man tittar i forskningen idag om sociala medier, vare sig det handlar om skola och lärande eller det handlar om politik eller vad den gör, så finns faktiskt den där tudelningen väldigt tydligt i litteraturen. Mellan de som är mer skeptiska, fokuserar på risker och faror, vad händer med övervakningsfrågan, vad händer med privat och offentligt, vad händer med sexualiseringen av det offentliga rummet, vad händer med hatdiskurser på nätet, liksom det hela näthats- och nätmobbingsdebatten och så vidare. Och å andra sidan har vi de som säger att ja, men det här är en ny form av direkt demokrati, alla är medskapare, alla kan vara med och delta och så vidare. Och nu tror jag de flesta av oss liksom känner att, för även som internetforskare så var man ju
för ett antal år sedan lite grann som en medlöpare här, att man såg liksom bara alla de här möjligheterna. Men sen så har man på något sätt har pendeln slagit tillbaka lite grann, och nu handlar mycket internetforskning om övervakning och näthat och så vidare. Men vi befinner oss i ett läge där det handlar om att liksom balansera det här på något sätt. Det är det som den här bilden ska illustrera då, att det är ett spänningsfält mellan å ena sidan de här nya sociala mediernas potential och alla möjligheter som finns i dem, och å andra sidan helt enkelt bara möjligheten att de här potentialerna inte förverkligas av någon anledning, eller att det faktiskt också finns reella hinder till att det här ska förverkligas. Men det jag kommer att prata om idag är alltså ganska mycket ändå den positiva bilden, alltså de potentialer och möjligheter som finns, och så sen så diskutera kanske hinder och framkomliga vägar kring hur de här kan realiseras då. Men två nyckelbegrepp då som man bör ta upp som en startpunkt här. Det ena är då deltagarkultur. När man pratar om vad sociala medier innebär, och nu kommer jag kanske använda begreppet sociala medier mycket. Om jag hade haft den här föreläsningen för 5 år sedan hade jag nog sagt internet istället. Men det är ju en glidning där. Alltså jag tror att det är mer precis vad det handlar om. För det jag menar, om jag skulle säga internet, det är just de plattformar som finns på nätet som har den här sociala karaktären. Va? Till exempel bloggar där man producerar själv, cirkulerar det, man kan få det kommenterat, det kan länkas, det kan spridas. Eller olika typer av nätverkssajter där man kan kommentera på varandras inlägg och man kan engagera sig i diskussioner och så vidare. För nätet kan ju också vara liksom mer statiskt innehåll. Men man kan väl i princip sätta likhetstecken mellan de här två. Men om man ska prata om två starka krafter när det gäller sociala medier, så är den första av de här deltagarkultur eller möjligheten till deltagande. Och då pratar man ju då om att vi har gått från ett åskådarsamhälle till ett deltagarsamhälle. Och om man tittar när vi undervisar på universitetet i massmedieforskning, och så beskriver vi hur den här forskningen utvecklats. Då finns det en sån där standardmodell man beskriver att ja, men början av 1900-talet då såg man det väldigt förenklat. Då var det en sändare och en mottagare och budskapet överfördes på ett oproblematiskt sätt. Man pratar om då injektionsnålsmodellen eller det som ibland kallas för magic bullet theory. Att budskapet går in i publiken, det injiceras i princip i publiken, eller det är som att bli skjuten med en magisk kula eller någonting sånt. Sen så någonstans på 70-talet så kom det man brukar kalla för en kulturell vändning inom medieforskningen, då man säger att ja, men publikens aktiviteter kring innehållet måste ju också spela någon roll givetvis. Det känns ju ganska självklart för oss idag. Men det var ju under den här eran då man började fokusera mer på kön, mer på klass, mer på etnicitet, och tänkte att ett medieinnehåll tas emot på olika sätt av olika mottagare och så vidare. Sen så har den här rörelsen fortsatt och det har blivit allt mer fokus på mediepubliken i medieforskningen. Och en förlängning av det här är ju det som har hänt i och med sociala medier, med en utveckling mot den här deltagarkulturen då. Om man tar det här med åskådarkultur då, så tänker man då att det är en slags stereotyp bild, om man tänker sig publiken eller mottagaren eller medieanvändaren är väldigt passiv. Man går på teater, då går man inte upp på scenen och stör i föreställningen, för det är just liktydigt med att störa, om det inte är någon särskild form av experimentell teater. Så man går på en konstutställning, man målar inte om tavlorna eller så, utan man står och tittar på dem och så vidare. Och man tittar på TV hemma och i soffan och så tar man in det där och möjligheten att prata tillbaka till det man ser det väldigt begränsat. Det kan finnas något telefonnummer man kan ringa om man är extremt upprörd eller man menar att en lag har liksom brutits eller så. Men det är en ganska tydlig, eller väldigt tydlig uppdelning mellan sändare och mottagare av innehåll. Och det som sociala medier enligt det superoptimistiska perspektivet gör, men det jag tycker man ska säga det de kan göra, det är ju att utmana det här och skapa ett liksom en kommunikationssituation som är mer präglad av det här deltagandet. Och då är det ju ett antal gränsdragningar som kan utmanas då, till exempel. Om man pratar om litteratur så kan det vara uppdelningen mellan författare och läsare till exempel. Att
Vi har ju fenomen på nätet som till exempel fanfiction-fenomenet där vi har entusiaster eller fans som skriver egna berättelser baserat på de universum och de karaktärer som har liksom lanserats av så att säga, etablerade författare. Egna berättelser om Harry Potter eller egna varianter på Star Wars-filmerna och så vidare. Och där kan man ju säga då att där är ju fans med och skapar de här berättelserna. Och det är ett väldigt tydligt exempel då, för det där går. Men det där är ju en entusiastkultur, en kultur uppbyggd av särskilt drivna personer. Det är inte så att alla blir författare bara för att vi har Facebook till exempel. Det kan också vara gränsen mellan medborgare och politiker, alltså vem det är som ska formera de ideologier som råder i samhället, för det blir som så att de traditionella strukturerna uppluckras och utmanas där. Det kan vara mellan företag och konsument i och med att makten över vilka innebörder som är kopplade till ett varumärke till exempel blir mer och mer svåra att kontrollera centralt för ett företag. För du har inte bara McDonald's eller SAS officiella webbplatser som man själv styr över, utan man har också Facebookgrupper och Twitterkonton och man kan bli omnämnd i bloggar och så vidare. Och så sen har vi det med uppdelningen mellan lärare och elev eller mellan lärare och student som ju då också kan utmanas i och med att kunskap formeras på nya sätt, den flödar på nya sätt och inte minst att man inhämtar den på nya sätt. Och det är ju det här deltagandet, om man ska nyttja, menar jag, sociala medier och den form av lärande som tycks hända där på ganska effektiva sätt som vi ska komma in på sen då. Om man ska på något sätt använda det i mer, ska vi säga, formaliserade lärande situationer, så handlar det om att kanalisera kraften i den här typen av deltagarkulturer. Och det är ju verkligen inte lätt, för man ser ju många exempel, till exempel att om vi ett företag som SVT eller Utbildningsradion eller något liksom försöker bygga något eget bloggverktyg eller någon egen social nätverkssajt på sin egen webbplats, så är det väldigt svårt att få aktivitet där. Däremot kan det som bubbla och koka kring deras program på andra plattformar, användares egen publicerade bloggar eller på Facebook och så vidare. Och det är där den här dynamiken finns. Om man då försöker återskapa det på sin egen sajt så kan det vara väldigt svårt. Jag har min egen forskning tittat på just Facebookgrupper och då ser man då ett väldigt, om man faktiskt gör, som vi sociologer gör ibland, sådana här sociala nätverksanalyser som man faktiskt ser hur samspelet ser ut. Så är det väldigt stor skillnad om man tittar till exempel på en kommersiell Facebookgrupp som faktiskt tittar på just som jag tog som exempel alldeles nyss, McDonald's Facebookgrupp. Då är det liksom väldigt, om man tittar på det sociala nätverket så har man McDonald's eget konto i mitten och sen lite utspridda användare. Tittar man däremot på fangruppen på Facebook för bokserien The Hunger Games som jag tittar på till exempel, så då är det en helt annan social struktur. Där är det väldigt många som är aktiva, det knyts nya kopplingar mellan de här och man får det här dynamiska nätverket. Och jag antar att den som har varit och föreläst på McDonald's och sagt ni måste vara på Facebook för att nå ut, de har sagt att det ska bli så som det blir på den där fansajten. Men när man tittar i praktiken hur det blir så blir det inte så. Och det är ju samma utmaningar för skolan och så vidare. Det andra man kan ta upp då, vid sidan av det här med deltagarkultur, är begreppet kollektiv intelligens då. Om man ska säga något om litteratur och författare så är det väl alltså inom forskningen så just det här med deltagarkultur eller participatory culture är en amerikansk forskare som heter Henry Jenkins som förknippas som allra mest med. Han har skrivit en bok som heter Convergence Culture, finns översatt på svenska, heter Konvergenskulturen. Och beskriver just det här. Alltså konvergens där handlar om det här liksom sammanlänkandet av en massa olika medieplattformar. Så där finns det mer. Kollektiv intelligens är en kanadensisk teoretiker som heter Pierre Levy som har lanserat i en bok som heter just Collective Intelligence då. Med någon undertitel om cyberspace och så vidare. Och logiken bakom det här med kollektiv intelligens det är ju just det här då att ingen kan allt. Men alla kan någonting. Och så har det alltid varit. Men i och med sociala medier så får man en infrastruktur för att ta den här kunskapen som finns utspritt på olika ställen, lägga samman den och på så sätt skapa väldigt kraftfulla saker. Jag ska prata mer om Wikipedia sen. Det är ett exempel på det. Det är ett ganska extremt exempel. Men det är ju den typen av mönster man kanske skulle vilja ha igång i ett klassrum eller på en skola eller så kring olika projekt och så.
och en slags självorganiserande kunskapssystem då. Så det där är lite grann en bakgrund, men då ska jag prata lite grann om det där då. Det här får symbolisera datorspel, spelande. Så där kunde spel se ut när jag var i 10-årsåldern ungefär. Men det symboliserar spel då. Och vad är det man gör egentligen i många datorspel? Ja, det här är ju Donkey Kong då, som det heter. Man är en liten figur där nere som ska ta sig igenom den här banan, befria en prinsessa där och liksom från den där apan och navigera förbi olika hinder. Det är sådana här tunnor där uppe som apan kastar som rullar och så vidare. Och alla som har sett någon som spelar ett spel och blir väldigt fast och förtjust i det, eller någon som har provat att spela själv, kan ju relatera till den tanken att det är egentligen fel att säga det där, att men när man pratar om datorspelande, att det är liksom någon slags tanklös förströelse på något sätt. För spel handlar ganska mycket om det här nötandet av saker. Väldigt repetitiva beteenden man måste göra för att bemästra liksom de här hindren som finns i banan som man ska ta sig igenom. Så ofta kan det vara som så att en person som kanske inte är särskilt engagerad i skolan och så där, och så ser man liksom datorspel som anledning till att man inte har det där drivet där för att det tar en massa tid och så. Kan det vara att den personen faktiskt rent som ska säga, strukturellt har ett väldigt dedikerat tänkande kring det här spelet och liksom nöter och upprepar där, va? Och det här är ju ett beteende som finns då, liksom man kan ta till exempel det här med att samla ishockeybilder till exempel, eller samla idolkort och sådär. Det är väldigt vanligt att man ser liksom hur unga människor lär sig språk eller lär sig geografi eller utveckla system för att katalogisera och sortera via den där typen av intressen som kan tyckas vara egentligen ovidkommande för skolans del, va? Men det som händer i alla de här sammanhangen, vare sig det är datorspel eller det handlar liksom om andra former av lek och sånt som de här plattformarna uppmuntrar till. För när jag pratar om sociala medier, då pratar jag brett. Det kan ju också vara online-spel där man ingår i sådana communities och så också, va? Så kan man se som en, om man har den här tankefiguren att man försöker på något sätt tänka vad är det man gör, och så sen så försöker man abstrahera det på något sätt, en nivå högre. Då kan man säga, ja, men här rent konkret så är det att ja, men man är den här gubben som liksom springer runt här och ska akta sig för de här tunnorna och befria den där prinsessan. Och sen kommer en bana till som är lite svårare och sen bana till som är lite svårare. Och så sen så blir det mer och mer och mer. Sen när man har klarat hela spelet på svårighetsgrad medium, då kommer man på att ja, men nu ska jag spela igenom hela på hard istället eller någonting, va? Och det är ju, kan man tycka, det är som ett litet slutet system, och att liksom navigera runt i det och liksom nöta dag efter dag inte nödvändigtvis så produktivt. Men om man då höjer där tanken om det här är en abstraktionsnivå, så kan man säga, men det handlar ju om att sätta upp ett mål och faktiskt fullfölja det. Det handlar om att när man har skaffat sig en färdighet så vill man kunna göra det ännu snabbare, ännu bättre. Det kan handla om att man liksom lär sig på något sätt att förhålla sig till någon slags föränderlig omgivning, och det kan handla om att utveckla viss typ av kunskap eller koordination och sådär. Så utifrån det så skulle man ju då kunna abstrahera fram olika typer av färdigheter som de här sociala medierna kan leda till. Till exempel att det kan vara en form av lek, och lekens koppling till lärande, den är ju väl etablerad inom utvecklingspsykologi och så vidare. Det handlar om att man experimenterar på olika sätt med olika parametrar i omgivningen. Det kan handla om att träna koordination. Det kan handla om olika former av navigering. Om man tittar på hur spel allt mer ser ut idag också. Det här är ju ett spel, World of Warcraft, som var väldigt uppmärksammat och också delvis omdiskuterat för några år sedan. Men det får symbolisera här då spel där man lever sig in väldigt kraftigt och där man utvecklar olika rollfigurer och karaktärer, och där det liksom blir en slags litterär dimension i själva spelet. Så har ju då forskare som forskar om den här typen av datorspel pratat om det här med projektiva identiteter, alltså att man har en form av avatar, som det heter, en symbol för sig själv i ett spel som är någon annan person än själv. Och genom den här karaktären som man utvecklar i spelet så kan man då testa olika saker. Så här kan man tycka World of Warcraft, man slutar duscha, man sitter dygnet runt och så vidare. Det kan ha sina problem. Men
kan man säga, om man skiftar perspektiv så kan man säga så här, att ja, men det är ett sätt att träna sig i att följa och vara med och utveckla en berättelse. Det är ett sätt att liksom projicera sig själv på en annan karaktär och sina egna val och sina egna mål och se hur de här liksom spelar ut i en social kontext och så vidare. Att använda en sån här karaktär i ett sånt här rollspel för att reflektera över sina egna strävanden och ideal och så vidare. Och då finns ju det här fenomenet gamification eller spelifiering som är ganska inne inom digitala medier och lärande kretsar nu, där man försöker liksom få ett spelelement med i lärandesituationen. Antingen att man på något sätt skapar ett spel som ska syfta till lärande, eller att man använder befintliga spel som en del i lärande, att man låter elever spela Yatzy på mattelektionen, eller att man använder ett datorspel och sen diskuterar man moraliska frågor efter man har provat spela det eller sådana där saker, eller att man på andra sätt liksom får lärandesituationen och likna spel. Och det är inte självklart att det där blir en framgång på något vis, för det är ju så att om vi säger att utbildningsradion bygger en variant av World of Warcraft, så kommer inte den att bli populär, skulle jag tro. Däremot så kan det ske en massa lärande i ett spel som World of Warcraft, men hur kanaliserar man det, hur fångar man upp det och hur kan man på något sätt översätta det som händer där till en mer formaliserad lärande situation då. Så till det här kan man då lägga andra färdigheter, som till exempel improvisation, att sådana här spelsituationer kan bli en form av social teater eller någonting, va? Identitetsutveckling kan det handla om man är väldigt optimistisk, tänker att ja, men de här karaktärerna gör att man liksom får ett mer abstrakt och reflexivt tänkande kring vad som händer i liksom, när man gör vissa nyckelval och när man liksom utformar sin identitet på ett visst sätt. Och också den här utforskande aspekten som finns i spel. Det ser jag på mina egna söner till exempel, att som spelar tv-spel, de är i lågstadieåldern bägge två. När det är sådana här spel där man kan gå omkring och röra sig runt mycket, då blir det mer intressant än de spelar igenom spelet en gång och gör de här alla målen och alla utmaningar man ska klara. Sen blir spelet mycket att man går omkring och liksom försöker tänja lite på gränserna och säga, vad händer om jag går åt det här hållet då? Nu ska jag liksom försöka bygga på det här sättet här och så vidare. Och då ser man att det blir liksom en slags lek som flyttar över i det här digitala sammanhanget då. Och utifrån den här egna insikten i lågstadiekulturen idag, så är till exempel det här spelet Minecraft väldigt populärt, och det är ju väldigt mycket så här ett fantasispel och ett byggspel som också har en nätverkskaraktär, som ett slags digitalt Lego egentligen, där man inte bygger med klossar på golvet utan man bygger med fyrkantiga digitala kuber på skärmen, och där man inte nödvändigtvis bara bygger med sin klasskompis eller med sin lillebror, utan där man kan vara liksom online i ett globalt sammanhang och göra det här. Och där finns ju en enorm potential förstås. Men då finns ju andra änden av spektret, att liksom nyttjar man egentligen det där då. Den där symbolen symboliserar, det där är en symbol som används inom den här Creative Commons-rörelsen, alltså som är en del av Wikipedia-kulturen, som handlar om det där att tillgängliggöra kulturellt innehåll och låta folk omforma det. Ett annat element som jag vill prata om här är det man brukar kalla för remixkultur då. Alltså det som kan hända online, ofta i humorsammanhang, ofta på YouTube, är ju det att användare, om man ska använda ett fint ord, approprierar olika typer av innehåll och omformar det här och gör någonting med det här. Och det kan givetvis vara att man tar ett foto av sin lärare från skolans hemsida, ritar dit en Hitler-mustasch och postar det på Facebook och drar igång en hatkampanj. Och det är ju ett negativt typ av remixande, va? Men i andra änden av spektrat på det här så finns ju då en potential för lärande. En stor hit på YouTube för ett par år sedan var ett videoklipp som heter Buffy vs. Edward. Jag vet inte om ni har träffat på det där, men Edward är då en huvudkaraktär i den här Twilight-bokserien som är väldigt populär för ett par år sedan. Och Buffy åsyftar då Buffy the Vampire Slayer, som är liksom en tv-serie som gick slutet av 90-talet, början av 2000-talet, som vissa av er säkert känner till, som ofta framhålls som ett populärkulturellt exempel på en slags
feministisk serie, en väldigt stark kvinnlig huvudkaraktär som också har en väldigt stor stor skara av fans då. Och det här var då en remixvideo som lades upp på nätet då, där en kille hade då laddat ner då, antagligen från Pirate Bay eller någonting sånt då, för att ytterligare visa på möjligheterna i den här nätkulturen då. En massa avsnitt av den här tv-serien Buffy the Vampire Slayer och filmen då, första filmen i den här Twilight-serien. Och det fanns ju en pågående debatt då, både i samhället men kanske särskilt inom ungdomskulturen, om det här med könsroller och så vidare, där vissa då var ju väldigt stora fans av den här Twilight-bokserien, som ju handlade om en vanlig tjej som blir kär i en vampyrkille så att säga. Medan andra var kritiska och menade att det här är en enormt bakåtsträvande berättelse, för han är så otroligt kontrollerande och dominerande över henne, och hon gör precis allt för honom och så vidare. Det här är som att gå 100 år tillbaka med könsrollerna och så vidare. Medan man såg då till exempel den här Buffy-berättelsen som någonting mer föredömligt, där man har en stark kvinnlig huvudkaraktär. Den här videon då, som var väl knappt 10 minuter lång, var då väldigt proffsigt så här redigerad. Hade man tagit vissa scener ur tv-serien Buffy the Vampire Slayer, vissa ur den här första Twilight-filmen, och klippt det här till en berättelse där Buffy då, som ju är en Vampire Slayer, alltså hon dödar vampyrer, dödar den här Edward-karaktären i slutet av det här videoklippet istället. Och det blir en interaktion mellan dem. Man har klippt hans repliker ur filmen, hennes repliker ur tv-serien och så vidare. Det där är ett väldigt extremt exempel, för det är avancerad redigering, det är ett politiskt budskap, det blev miljon antal av tittare på det här på YouTube, det väckte en stor debatt och sådär. Så det är ju återigen då verkligen långt ifrån självklart att alla som har tillgång till internet börjar agera på det här sättet. Men det där är ett klockrent exempel då på vad remixkultur kan innebära. Att man tar innehåll, man jobbar aktivt med det. Och det leder också till någon form av yttrande eller utsaga som kan vara politisk och så, va? En form av appropriering. Och det blir då, det som möjliggör det här är ju att det blir en demokratisering av verktygen som man kan använda, kan man säga. För det här hade varit jättesvårt att göra när jag gick på högstadiet till exempel. Att komma över medieinnehåll av det här slaget, att redigera det, att sätta ihop det på ett så här proffsigt sätt, skifta lite färgton på scenerna så att liksom de passar ihop så det ser ut som att det är samma film och så vidare, lägga på extra ljudeffekter. Man har fått låna någon studio på tv kanske, men jag hade ändå inte haft kunskapen om hur man gjorde det här. Jag hade fått beställa film, hur hade jag kunnat göra det? Det var bara biograferna som kunde få dem där, och hur kunde jag få de där tv-serierna och så vidare. Och så sen då hela cirkuleringsbiten av det här. Att publicera det här någonstans, få en publik och få en feedback på det. Så när man tänker så ser man ju väldigt snabbt vad potentialen är. Sen måste den ju förverkligas också då, om man ska uppnå de här effekterna. Men det är ju en demokratisering av verktygen, vilket innebär att vare sig man håller på med författarskap eller musikproduktion, eller man håller på med liksom film, eller man försöker bygga en kunskapsdatabas om någonting eller så är just verktygen väldigt demokratiserade, vilket gör att vem som helst kan potentiellt nå ut till en miljon publik. Men sen är det ju vissa bloggare som når ut och vissa som får jättemycket tittare på YouTube och andra inte, va? Men verktygen finns där då. Och då kan man ju dels tänka att ja, men det här måste man använda som lärverktyg. Det är en sida av det. Och det andra är att man måste givetvis utifrån skolans perspektiv vara orienterad på de här plattformarna också. Den amerikanska tidningen Time Magazine hade, de utser varje år årets person. Och 2006 då var det alltså då du som var årets person. Och det var ju en del i det här resonemanget då. Det, tror på originalutgåvan av den här tidningen, var det också lite grann som ett spegelmaterial på den där skärmen, som man skulle i princip kunna se sig själv där. Det handlar ju då om en väldigt stark tilltro till det här framväxande samhället, att det är du som står i centrum, det är du som kan publicera, det är du som är, det är inte kändisar längre, det är inte politiker längre, det är inte liksom Nobelpristagare eller författare som är årets person, utan det är du. Å andra sidan av spektrat då så pratar man ibland om en 1%-regel när det gäller internet och sociala medier.
Och jag vet inte riktigt vilka statistiska beräkningar som ligger till grund för det där, men det är en sån där tankefigur som ofta används. Man pratar ibland om 80-20-regeln i vissa sammanhang, man pratar ibland om the long tail inom internetkultur, att man har liksom ett diagram med, som är väldigt många i toppen och så sen en väldigt lång svans. Och enligt den här 1%-regeln som ofta dyker upp, som är en slags hypotes som väl är delvis grundad i verkligheten, men i alla fall en tankefigur som jag tror många känner igen oss i, så är det, säger man då att det är 1% av de som använder de här plattformarna som faktiskt gör de här sakerna, som faktiskt är skapare av innehåll. Medan 9% då, tillsammans med en tiondel då, det blir väl en tydlig figur, bidrar med någonting. Så vi kan tänka den som remixar en video och postar den, eller den som har en blogg där man skriver varje dag och interagerar aktivt med publik, eller sådana som faktiskt aktivt redigerar artiklar på Wikipedia och finns med där. De är den här 1%. Sen så resten kanske är sådana som faktiskt är med och kommenterar ibland på bloggar, som är med och länkar till innehåll, som är med och gillar saker, som sprider saker och bidrar till den här cirkulationen av innehåll som finns. Och så sen så 90% så kallade lurkers då, alltså sådana som bara hänger omkring. Och det vi skulle kunna kalla egentligen då för sådana som håller på med traditionell mediekonsumtion. För det är inte någon jättestor skillnad att läsa Aftonbladet på nätet eller läsa pappersutgåvan. Särskilt om man inte kommenterar artiklarna heller eller länkar vidare dem till någon. Eller så. Det behöver inte vara något fel i det, men man ska inte tro då att liksom det händer något nytt för att man gör det på nätet. Det kan vara kanske lite mer praktiskt eller lite mer opraktiskt till och med, beroende på vilken situation man befinner sig i då. Och det där är alltså tillsammans med den här föregående bilden, så visar det där på två sidor av spektrat helt enkelt. Men apropå det här med remixkulturen och dess potential då, om man realiserar den helt och hållet, så kan man lägga till ännu mer ord på den här kartan då, som är till exempel att sociala medier kan hjälpa till att ifrågasätta saker, att välja ut saker, alltså att man navigerar i ett medieinnehåll och plockar en del här, en del här, och man också sätter ihop det på olika sätt. Nästa aspekt här då, som jag tänkte prata om, handlar om det här med nätverksrelationer då. Och det är då, om man tänker sig den här logiken som finns inbyggd i sociala medier, att i Umeå där jag kommer ifrån i alla fall, och säkert i många andra städer också, så var det så här att när Sverigedemokraterna kom in i riksdagen i det valet, redan nästa dag eller de där två dagar senare, så organiserades en massdemonstration på torget. Och det är mycket tack vare då sociala medier som det gick att organisera någonting sånt och göra det så snabbt. För det var någonting som folk kände för, och det var någonting som gjorde att många ville samlas då. Och då kan det vara så att folk har konton på Facebook, man har konton på kanske någon annan social nätverkssajt också. Man har sina kollegor där, man har sina släktingar, man har sina grannar, man har sina vänner. Och man kanske postar någon bild på när man har bakat bröd, eller man hittar något kul klipp på någon pingvin som dansar eller något, och så skickar man ut dem där. Det händer inte så mycket. Men sen om det någon gång händer någonting som gör att man faktiskt behöver hjälp, kanske en person som har blivit försvunnen, eller en katt som har sprungit bort, eller liksom att man vill samla jättemycket folk på torget snabbt, då har man de där nätverken på plats liksom, vilket gör att man kan mata in någonting lite annat i dem. Och helt plötsligt så kan det bli väldigt kraftfulla effekter då. Och det där finns ju också exempel inom mer konst och performance scenen så att säga. Att det finns ju en sån där, ett YouTube-klipp som kanske många har sett, som heter Frozen Grand Central, som var ett sånt där viralt videoklipp för ett par år sedan, som handlar om Grand Central Station i New York. Och så sen så är det, man filmar där en vanlig dag, så helt plötsligt så är det som att en väldigt stor andel av människorna som är inne på den här stationen bara fryser mitt i det de gör liksom, står som skyltdockor eller någonting, och de andra som inte är med på det här blir väldigt förvånade, och det är väldigt väldigt många som gör det här, och exakt i samma sekund. Och det var en så kallad flash mob som det heter då. Det var mer ett performance konstprojekt alltså, men det är också någonting som den här mobiltelefoner, sociala medier, möjliggör planeringen och realtidskoordineringen av det här på ett nytt sätt.
En amerikansk författare som heter Howard Rheingold har pratat om det här som smart mobs, alltså mobb som i bemärkelse en maffia eller en slags lite så här gerillagruppering som är smart då i bemärkelsen att man har den här möjligheterna till realtidskoordination och sådär. Och när man tittar på sociala mediers roll till exempel i det som har hänt i Nordafrika, Mellanöstern, då har ju många studier visat att sociala mediers roll var kanske överdriven. Man har pratat om en social medierevolution, om en Twitter-revolution, om Facebook-revolutioner och så vidare. Men just för den här realtidskoordineringen då, så har det ändå spelat en viss roll. Och det här är då en fan-site på nätet då. Och det får exemplifiera just det här då. För om vi tänker då att man har ett gäng unga killar och tjejer som alla gillar en viss bokserie eller en viss film eller en viss musikartist eller har något specialintresse av något slag. Och så sen så vill man på något sätt skapa en sajt eller en samlingsplats eller något på nätet. Så kan man ju då tänka att någonting som sociala medier möjliggör som hade varit svårt tidigare, det är just det här att lägga kunskap samman. För då kanske man har någon person som är väldigt duktig på att som kan de här verktygen för hur man sätter upp en webbsida och sådär. Någon annan som har ett väldigt väl utbyggt socialt nätverk globalt av andra fans av det här fenomenet och sådär. Någon som är duktig på bildredigering, någon som kan någonting annat och så vidare. Och så kan man då bygga webbplatser och ofta är det ju så att de här fanskapade webbplatserna är ju oftare mer välbesökta än de officiella som skapas. Och det är ju för att den där kraften finns där i nätkulturen så att säga. Alltså att man kan samarbeta på olika sätt, man kan sätta upp ett gemensamt mål och hitta likasinnade och man kan ge varandra ömsesidigt stöd och så vidare. Sen det här med navigering då i kunskap. Då brukar du säga så här och det är väl låter väl rimligt att i framtiden så alltså man backar så här när jag gick i högstadiet slutet av 80-talet. Då minns jag från samhällskunskapsboken där stod det någonting om att nu är vi på väg in i ett K-samhälle. Och det skulle handla om kunskap, kultur, kommunikation och någonting annat. Och så minns jag också just den där formuleringen att de som kommer att ha makten i framtiden, det är inte de som har någonting, utan de som kommer att kunna kontrollera kunskapsflödena eller sådär. Och det lät ju väldigt abstrakt då, men någonstans är det lite grann det nu att vi säger den som är duktigast i skolan eller den duktigaste studenten är ju inte nödvändigtvis den som är duktigast på att liksom ensam som individ ha en viss resurs, utan det man skapar också väldiga fördelar att vara den som kan navigera i relation till de kunskaper som finns på massa olika ställen, va? Att framgångsrikt kunna liksom jobba sig igenom socialt baserade kunskapssystem skulle man kunna säga då. Och ett sånt där väldigt ett favoritexempel egentligen för de som är optimistiska kring nätkultur, det är ju Wikipedia då. Och ni känner ju till det, det är ju liksom en online encyklopedi då. Det har gjorts någon studie för ett par år sedan som visade då att man jämför med Encyclopedia Britannica som fick då representera någon slags traditionellt uppslagsverk. Så var det lika mycket fel i båda ungefär, var väl resultatet av den studien. Att båda var lika dåliga var väl resultatet ungefär, men alltså båda, det var ingen stor skillnad i hur mycket fel det var. Och logiken bakom Wikipedia känner ni väl också till, det är ju då att den är öppen på så sätt att vem som helst kan skapa ett konto där, logga in där och vara med och redigera artiklar. Vilket gör att någon kanske skapar den första artikeln som handlar om Barack Obama då, och så sen så är det andra som är med och skriver och redigerar och ändrar där. Sen kanske någon har en extrem åsikt och hatar honom, går in och skriver om hela artikeln, men då blir systemet så att säga självkontrollerande att då rapporteras det här och så ska man då hela tiden följa det här idealet om neutral point of view som det heter och sådär. Och det är som en, vad ska vi säga, framgångssaga på något sätt då. Men så har vi ju samtidigt då den där 1%-regeln. Vilka är det egentligen som redigerar på Wikipedia? Vilka styr? Och det finns ju också ganska mycket öppna konflikter om man börjar studera så kallade edit wars som det heter, alltså redigeringskrig på Wikipedia när det gäller religiösa artiklar.
Och när det gäller frågor som rör kanske mer extrema politiska åskådningar och sådär, så är ju som mer kontroversiella, så är det ju inte alls så det liksom funkar på det här friktionsfria sättet. Men det där är ju ett sånt där väldigt tydligt exempel. Men som vi kanske tänker på just i och med att det handlar om att bygga en kunskapsdatabas. Men andra system som vi använder och kanske inte tänker på lika spontant är ju också socialt baserade. En sån där grej är ju till exempel när vi går in på, eller ja, det kanske man tänker på att det är socialt baserat, men på ett annat sätt. Man går in på olika postordersajter till exempel, man ska beställa böcker och sådär. Så får man ju då ofta det här, de som tittade på de här böckerna tittade också på de här böckerna. Eller andra som tittade på den här beställde i slutändan den här. Eller du som var inne och tittade på det här förut, de andra som gillar det här, de tyckte det här var bra också och så vidare. Och det verkar ju som väldigt bra då, att man, liksom, man hjälper varandra att rekommendera böcker på något sätt. Men det innebär ju också att företaget optimerar möjligheterna att sälja, för man vet att det är störst sannolikhet att den här personen kommer köpa just det där. Så där finns ju också den där kommersiella dimensionen. Sen Google är ju också socialt baserat, alltså nu menar jag Googles sökmotor alltså. Den är ju baserad på en ganska komplicerad algoritm som handlar liksom om vad andra har klickat på när de har fått träffar. Och det innebär ju då att vi är alla med och skapar liksom parametrarna för vilken sökträff vissa personer ska få. Sådär. Och det där leder ju också då till en risk för det som ibland kallas för the filter bubble, att vi alla liksom, vi sitter i en bubbla på något sätt. Att jag är den här personen med de här nätsurfningsbeteendena, jag sitter på en IP-adress i det här landet och så googlar jag på det här. Då finns det massa kunskap som jag aldrig kommer att se, men jag tror att jag har hela världen framför mig sådär. Men det finns i alla fall en social dimension i det här med kunskapsinhämtande, och man kan väl tänka då att liksom, när det ser ut så kan man inte liksom bara passivt ta in kunskap, för sammanhangen är så pass komplexa, utan i bästa fall så utvecklar vi kanske, och kanske i bästa fall särskilt unga människor då, nya förmågor att navigera mellan de här plattformarna som finns. Man kan ju då tänka sig då på två olika sätt. Antingen tänker man att Wikipedia leder till ett väldigt passivt sätt att förhålla sig till kunskap, och att man tänker att man behöver inte lära sig någonting. Wikipedia och Google, alltså att man får en skrivuppgift, berätta om spanska inbördeskriget, och så skriver man av Wikipedia-artikeln i bästa fall med egna ord och så är det klart. Men man kan också tänka sig då att det här leder till att ja, men det här var en Wikipedia-artikel, och så länkar det vidare till någonting annat och så ser man att det står olika saker, och så sen så blir man tvungen att förhålla sig till det här, och så har man en viss syn på att ja, det här var Wikipedia, det betyder det här var ett blogginlägg, det betyder det här, och så syntetiserar man det där, och då har man lärt sig någonting mer än när man hade liksom en traditionell lärobok och traditionell katederundervisning, om man tänker sig bakåt i tiden då. Så man skulle då kunna tänka sig att lägga till den här listan då det här med nätverk, det här med källkritik och det här med förhandling, liksom att förhandla olika kunskaper. Så den här bilden som jag återkommer till, det handlar liksom om att på något sätt abstrahera fram vilken typ av förmågor finns det potentiellt som man kan jobba med då. Var det 9:30 vi sa paus? Men då tar jag en sak till här, för klockan är 20 över nu. Så jag tar en grej till och sen så kan vi ta paus efter det. Jag ska ta ett exempel från min egen forskning då, när det gäller de här aspekterna också. Någonting som blir ett exempel på hur det man kan kalla för nätkulturen eller sociala medier utmanar hur det ser ut idag. Jag har skrivit en artikel då som handlar om sådana här instruktionsvideos på YouTube. How-to-videos eller tutorial-videos då. Där jag gjorde en jämförelse mellan då olika genrer på YouTube, och så använde jag en metod som kallas för sentiment analysis. Det är alltså en statistisk textanalysmetod där man tittar på kommentarerna på, eller jag tittade på kommentarerna då till de här videoklippen, och så sen kan man räkna ut då positivt och negativt sentiment, alltså positiva och negativa värdeomdömen i de här kommentarerna. Och i och med att jag tittar på videoklipp med väldigt mycket kommentarer, så kunde man få en bild av att man får en poäng helt enkelt, alltså mellan -5 och +5 är det då. Där en väldigt neutral mening är 0, och så sen så om det är väldigt mycket
hat och väldigt mycket svordomar och väldigt mycket negativa formuleringar, så blir det mer på minusskalan, och är det mycket positiva och översvallande omdömen så blir det på den här plus. Och det jag såg då var ju då att när man tittar på de här videoklippen som jag kollade på olika genrer, så var det just den här genren som är instruktionsvideo, så det kan handla om allt möjligt. Det kan vara sådana som berättar liksom lite mer akademiskt eller sådär innehåll. Men mycket av dem jag tittade på var sådana här vardagsgrejer, liksom hur man knyter en slips eller hur man busvisslar eller hur man gör en viss typ av sminkning eller hur man viker en t-shirt på 2 sekunder var en. Man gjorde ett särskilt handgrepp som jag lärde mig faktiskt också där, men jag glömde bort det nu. Och så. Men sammantaget så var det väldigt mycket positivare klimat i kommentarstrådarna på de här instruktionsvideoklippen än på de andra. Så då tittade jag lite närmare på det här också då. Med den här analysen, just att, i och med att de fick det här positiva gensvaret. Och det man såg där då var ju faktiskt ändå imponerande, för man tänkte, utgångspunkten för den här studien var lite grann det här då, att ja, men om jag vill veta hur man knyter en slips, eller om jag vill veta förklaringen på någon särskild matematisk fråga och sånt där, då tänker jag att man letar det här, man kanske hamnar på YouTube, man ser ett kort videoklipp där någon förklarar det här, sen går man bara vidare med sitt liv och använder den där kunskapen. För det är lite grann den attityden man har när man rör sig på nätet. Man förväntar sig att kunskap ska finnas om man tar den när man går vidare. Men jag såg i de här kommentarstrådarna också när jag tittade på dem, inte med den här statistiska metoden utan läste faktiskt vad som stod där. Så fanns det ju såna här tydliga mönster där det var folk som faktiskt tog sig tid och postade i de här kommentarstrådarna på YouTube. Och det som också är slående då är ju då att YouTube är ju, och kommentarstrådarna är en väldigt obehaglig miljö. Alltså det är otroligt mycket sexism, otroligt mycket hat, otroligt mycket rasism och också otroligt mycket trams i kommentarstrådarna på YouTube. Det var någon forskare som skrev att det här är liksom det dummaste, elakaste, högljuddaste stället på internet. Och jag tror det är just för att i de kommentarstrådarna som finns på YouTube är det fortfarande en relativ anonymitet. Jag tror det är kanske nu tydligare kopplat till människors Google-konton ofta, men om man jämför med Facebook och annat så är det Man är lite skyddad där bakom anonymitet, och det leder ju till en viss typ av postningsmönster. Så det finns ytterligare någonting slående i det här då, om man tittar. För annars kan man tänka sig att det är en tjej som har lagt upp en sminkvideo där det bara en massa hat och sexuella anspelningar och annat. Men om man liksom kollar vad som faktiskt sägs i de här instruktionskommentarstrådarna, så finns det ett tydligt mönster där folk stannar upp och säger tack så mycket, det här hjälpte mig, det var användbart, nu ska jag prova det här. Och att folk faktiskt också söker upp videon igen, kommer tillbaka och säger nu har jag testat det här, det funkade. Men jag upptäckte att det funkar ännu bättre om jag gjorde så här. Och det är intressant, för det betyder ju då att det är en slags process av liksom där kunskap formeras som uppstår där, eller att man också lägger upp egna videoklipp där man presenterar andra varianter på det här, alltså videosvar och sådär. Så det den artikeln handlar om är egentligen just det som är slående i de där gensvaren. Sen är det ju givetvis många ser bara videon. Många kanske bara trycker på tummen upp eller tummen ner som finns på YouTube om man gillar det. Men faktiskt ändå överraskande många som tar sig tid att säga någonting positivt när någon har tagit sig tid att försöka liksom lära ut någonting, och också att man kommer tillbaka och rapporterar om hur det gick när man gjorde det här, och att man också i vissa fall presenterar egna varianter på hur man kan göra det här och också postar de här videoklippen. Och det är ju också då kanske mindre synligt, men när man tittar närmare så, alltså en Wikipedia menar jag, mindre synligt, men det är liksom ändå om man faktiskt jobba igenom det här materialet systematiskt, så ser man att det finns det där mönstret där också. Det finns liksom även i mindre, liksom, för Wikipedia är ju en ganska tydligt formaliserat projekt med en vision, med en infrastruktur, hur man ska gå in och kommentera. Det finns liksom någon slags underliggande kod för vad det här ska leda till och vilka premisser det ska vila på. YouTube är ju mer som vilda västern. Men då ser man att här kan också samma mönster uppstå. Liksom någonstans under ytan i det här andra som bubblar runt där, och i den här väldigt, på den här väldigt komplexa sajten, så finns det ändå vissa typer av videos och där de här lärande communitiesen uppstår. Det här är då i linje med något som en amerikansk forskare som heter James Paul Gee har pratat om som affinity spaces, eller affinitetsutrymmen alltså.
Ett parallellt begrepp är det som en forskare som heter Etienne Wenger har pratat om som communities of practice också. Alltså att det uppstår ibland, men inte alltid, liksom miljöer, små grupper som hålls samman av, ja, faktiskt en av de allra första böckerna om virtual communities, den som heter, tror jag, The Virtual Community från 1996 eller redan 93. Den här amerikanen Howard Rheingold som jag pratade om, så skriver han någonstans i förordet det, att det som är speciellt med nätet är att här kan det formeras colonies of enthusiasts, alltså kolonier av entusiaster. Och det är det man ser på de här platserna också, att det är innehåll som cirkuleras i miljöer där det är någon som tycker att det man gör faktiskt spelar roll och där man får en respons på det man gör och där det finns liksom en i grunden positivt klimat och någon slags gemensam överenskommelse om vad verksamheten man håller på med ska syfta till. Och just att de här platserna är också självorganiserande. Inom forskningen har man tittat mycket när man har visat på de här miljöerna på just fankulturer. För där tenderar den liksom starka känslan kring någonting att finnas. Att man samlas kring någonting. Man kanske vill veta mer kunskap. Man vill veta födelsedatumet på alla killar i det här pojkbandet. Eller man vill veta liksom vilka är alla filmerna som finns i den här serien och så vidare. Var är det här inspelat? Jag ska åka dit. Jag vill kolla den här platsen. Det blir liksom kring de här liksom fanplatserna på nätet så uppstår ofta det där behovet av kunskap och den där spontana organiseringen. Och sen handlar det också om att se var kan man få det där engagemanget på andra platser. Och det som Henry Jenkins skriver om i den här boken om deltagarkultur, som också har debatterats en del, det var att han skriver i slutkapitlet på den där boken att just nu i dagens samhälle så håller vi på att öva mycket av de här färdigheterna på sociala medier i de här leksammanhangen. Det kan handla liksom om att man delar humorinnehåll med varandra, eller det kan handla om att man har något specialintresse som man vill odla, eller det kan vara kopplat till någon tv-serie eller någonting sånt där, eller det kan vara att rösta på Idol eller i Melodifestivalen, eller det kan finnas sociala medieaspekter där vi kommenterar det som händer på sociala medier. Sen säger han, men de här beteendena kommer med tiden att översättas till mer seriösa sammanhang så att säga. Och det är där man tänker, och det är det som blir hans argument för att det här är värt att ta på allvar. Även om det handlar liksom om knäppa videoklipp och om Star Trek och sånt nu, så kommer hela samhället att handla om det här sen. Och det där skrev han 2006, då fortfarande egentligen det vi kallar för sociala medier, alltså YouTube, Facebook och så, var relativt nytt. Och någonstans så har han väl ändå fått rätt i det, om man kan hitta exempel i alla fall. Occupy-rörelsen eller arabiska våren eller framgångssagorna kring plattformar som Wikipedia och sånt då, som exempel på att det här är som så att det är på något sätt inte bara lek och spel, utan det är också liksom själva funktionssättet för det framtida eller dagens samhälle, vilket gör att det blir en demokratifråga och också förhålla sig och vara med på de här plattformarna. Så det sista man kan lägga till på den där bilden då är det hjälp och engagemang då. Jag menar, det är liksom den här påsen av ord, om man säger, som blir på något sätt kärnan i det som man skulle kunna kalla för potentialen som finns i sociala medier. Och det är väldigt lätt att man bara tar de där orden och så ställer man sig upp som någon slags sociala medier evangelist och säger, nu har vi sociala medier, alla kan vara engagerade, alla kan vara med och liksom navigera i innehåll, alla kan publicera sig, alla kan få sin röst hörd. Nu finns kunskap överallt, frågan är bara att plocka fram den, va? Och det är ingen fara, för alla blir liksom, vi utvecklar nya sätt att navigera och vi blir källkritiska på ett helt nytt sätt och det finns som bara möjligheter. Och det är ju en farlig väg att gå, men det jag menar är det liksom att om man har en medveten strategi och liksom jobbar systematiskt med sociala medier, så kan man ju liksom uppnå alla de där sakerna då. Ja. Just det, då tänkte jag sista passet här dels summera lite grann av det jag har sagt. För första timmen här pratar jag lite yvigare så där, och jag tänker försöka styra upp lite grann huvudpoängerna i det jag har sagt så här långt. Och så sen så tänker jag
försöka bli lite mer konkret. Det är alltid det som är största utmaningen för mig, tycker jag, som sociolog och forskare, och försöka liksom sen koka ner det till de faktiska utmaningarna eller möjligheterna som finns och mer. Jag är ingen expert på skolan som sådan, va? Men jag ska försöka också landa i det i slutet, va? Men några av huvudtemana som jag har velat lyfta fram då. För det första, den här dubbelheten, visar den där dragkampen i början, va? Mellan teknikoptimism och teknikpessimism. Att det finns ökat deltagande, det finns ökade möjligheter för att skapa eget innehåll. Det finns minskad makt för regeringar, medieinstitutioner och därmed också för andra auktoriteter som författare, lärare, journalister och så vidare. Sociala medier leder också till en form av rationalisering av vardagen. Vi kan koordinera oss i realtid, vi kan bestämma träff på stan utan att bestämma exakt vilken tid. Vi kan leta fram kunskap utan att lära oss den utan till och så vidare. Men å andra sidan så finns liksom baksidorna eller hoten kring det här också. Det kan bli ökande klyftor om alla de här möjligheterna nu finns. Vem är det då som hamnar efter? Både globalt men också inom en grupp av människor. Det finns också en risk att ekonomiska intressen styr. Om vi nu pratar om att vi ska hålla på med lärande genom YouTube, genom Google och så vidare, så får man ju komma ihåg att det här är stora multinationella, om man så vill, kapitalistiska företag som vi jobbar med också. Där kritiker säger att allting som sker där är bara gratisarbete för att de här sajterna ska kunna sälja mer annonsplatser och så vidare. Det finns frågor kring privat och offentligt, en slags övervakningsdimension. Och också så finns bilden av att det som sker på nätet kanske, det är inte riktigt lärande, det är inte riktigt politiskt deltagande, det är inte riktigt skapande, utan det är bara en form av klicktivism snarare än aktivism som vi håller på med. Va? Så det finns en dubbelhet där, och det gäller liksom att navigera det och se under vilka omständigheter funkar det här, under vilka omständigheter funkar det inte, hur kan man liksom maximera möjligheterna för att skörda frukten av det här, så att säga. Jag pratade också om det här med deltagarkultur, en rörelse från passivitet till aktivitet. Alltså att det handlar inte längre om att vi tar emot innehåll passivt. Och det var kanske ganska länge sedan det var renodlat, men den här publikaktiviteten ökar hela tiden, va? Det handlar mycket mer om hur vi avkodar innehållet än hur vi tar emot det bara. Det finns möjligheter till en massa former av kreativ appropriering, alltså att man på kreativa sätt gör innehållet till sitt genom att kommentera, diskutera, rekommendera, remixa och också recirkulera saker. Alltså att man kan posta innehåll på massa olika plattformar, på massa nya sätt och så vidare. Så det finns en rörelse mot en form av deltagarkultur då, där de här gränserna uppluckras. Och också som jag sa i relation till Henry Jenkins bok, att det går från en form av populärkulturellt engagemang till en mer form av seriöst deltagande. Om vi ser det i ett politiskt sammanhang så kan man se det som att det som sker inom fankulturer och sånt på nätet är en slags träning för politiskt deltagande och aktivism. Men man kan också då tänka sig att i lärande situationer handlar det om att fånga den här lekfullheten och den här potentialen då, genom att och kanalisera in den i, och så att den jobbar så som man vill. Så då ska vi se. Där ja, publiker blir mer och mer nätverkade. Det är som så att de sociala medierna påverkar oss socialt, kulturellt och också genom sina teknologiska möjligheter då. Så att även om det i många sammanhang är som så att den här en till många kommunikationen dominerar, så är publikerna idag, alltså människorna ute i samhället, ungdomarna, eleverna, konsumenterna, hela tiden nätverkade och mobiliserade genom medier. Och det var det jag menade när jag pratade om det här då, att det finns redan ett nätverk på plats. Så vill man ordna en demonstration eller sätta igång någon form av lärandeprocess eller någonting sånt, va? Så finns de där nätverken redan uppkopplade av en eller annan anledning.
Och då har vi också då möjligheten till den här smarta realtidskoordinationen då. Att i och med att vi finns uppkopplade mot varandra i olika sociala mediesystem så får man en ökad flexibilitet då, som också kan påverka allting från konstnärliga uttryck till rent politisk aktivism och så vidare. Och så skapande dimensionen då. Det som, jag använde aldrig det begreppet första timmen här, men det som brukar kallas för peer production. Alltså att man skapar saker tillsammans i en grupp av peers då, alltså i ett sånt här affinitetsutrymme som jag pratade om, eller i såna här communities of practice då. Och det här har man också tagit fasta på inom forskning och teorier som handlar mer om innovationsprocesser och så, där man pratar om en demokratiserad innovation. En forskare som heter Eric von Hippel har skrivit om det där, och det handlar då om just den här typen av sammanhang där man har olika deltagare som är med och formar slutprodukter. I den här boken Democratizing Innovation så skriver han om exemplet mountainbiken, alltså den typen av cykel. Att när man byggde dem för kommersiell försäljning på 70-talet första gången, då var det så att de byggde på en typ av cykel som hade skapats inom en sån här entusiastkultur. Folk som cyklade i branta kullar och berg, det var väl i San Francisco, USA, Kalifornien, och byggde om sina cyklar och sådär. Sen ville man börja tillverka kommersiella varianter av de här, så då gjorde man en prototyp och så sen så gav man den till de här cykelentusiasterna och lät dem i princip köra sönder den här. Och så sen så kollar man var fanns de svaga punkterna, var var bristerna, vad behöver vi förbättra och så vidare. Och så en slags, i en process av användardriven innovation då, så att säga, så utformar man de här cyklarna. Och det där kan man göra till en metafor för ganska många olika saker. Va? Man ser till exempel, tycker jag, många sådana här appar som man installerar på sin telefon som kommer. Så kan man ibland känna, men vad är den här appen egentligen till för? Jag tänkte till exempel när de första varianterna av de här apparna där man kan checka in med hjälp av sin GPS på geografiska platser och sådär. Då kan man tänka att det kanske var någon som hade kommit på att men det finns en GPS i telefonen. Och de flesta som har sådana här smartphones är uppkopplade mot någon form av socialt nätverk. Och så sen så släpper man ut den där applikationen på marknaden och så ser man hur folk börjar använda den här. Och sen så ser man, ja men det är många som checkar in på kaféer och restauranger. Och kanske man ska försöka kontakta sådana företag och se, vill ni sälja erbjudanden via den här appen? Att den som checkar in gör sådär. Så en form av sån där utprovning, och det kan då givetvis leda till å ena sidan att folk gör en massa gratisarbete åt företag. Men det innebär ju också då att alla är med och skapar saker då. Och då finns det ju framgångsrika exempel på det här. Till exempel open source-rörelsen där man skapar ständigt förbättrad, fritt tillgänglig programvara som folk kan använda. Fanfiction som jag återkommit till, ett annat sånt där praktexempel. Man säger, ja men idag alla är med och skriver berättelser och så vidare. Fildelningskulturen är ju ett annat exempel där man liksom, dels så är den ju framgångsrik på så sätt att den har lett till en ökad tillgänglighet av vissa typer av medieinnehåll, men den har också varit framgångsrik som innovationskultur i och med att företag och pirater i samverkan har drivit fram i en process där man får liksom mer och mer effektiva filöverföringsprotokoll på nätet, och man får mer och mer effektivt kopieringsskydd också, för när piraterna knäcker kopieringsskyddet på DVD:erna måste företagen utveckla ännu bättre, och så ser de var finns hålen, var finns bristerna, och i den där processen blir en bieffekt att man utvecklar det där bättre. På samma sätt så när man stängde ner de tidiga fildelningsplattformarna så har liksom piratkulturen hittat nya vägar och sådär. Så det skapas ju nya saker, det genereras saker hela tiden. Så man pratar om IT och lärande, så kan man ju dels prata liksom om specialgjorda program för iPad som ska gynna lärande hos småbarn och sådär, men också just att lärande och kunskapssökande och liksom innovation och utveckling tycks vara en slags inneboende aspekt i de här sociala online-kulturerna också, som är lite mer förvildad så att säga, som man kanske kan försöka kanalisera och fånga upp på något sätt. Men också då frågan om hur representativa är de här exemplen? Vilka är det som skriver fanfiction till exempel? Är det de som skulle ha suttit hemma på sitt rum och skrivit noveller med penna och papper även i en för digital tid? Eller är det nya grupper som gör det här på grund av att de här plattformarna är tillgängliga, demokratiserade som jag pratade om tidigare då? Vilka är det egentligen som är inne och skriver på Wikipedia? Och vilka är det som bara slår upp saker där?
kön, klass, etnicitet, geografi och så vidare. Vilka är det som finns där? Är det medelklassmänniskor i västvärlden, främst män, som redigerar Wikipedia, eller hur ser det ut? Också det här med fildelningskulturen, vem är det som faktiskt är med och påverkar sånt som när pirater knäcker kopieringsskydd och så vidare och skriver nya fildelnings, alltså nya nätverksprotokoll för att överföra filer på internet och så. En minoritet förstås, de allra flesta går in och laddar ner en film och tittar på den och håller på med en ganska traditionell form av mediekonsumtion då. Så jag pratade också om hur nya typer av färdigheter utvecklas på nya platser, alltså hur spel kan vara en plattform för lärande, alltså spel är en väldigt bred bemärkelse då, den attityd man har när man spelar spel, hur man kan jobba med identitetsarbete i olika typer av sociala medieplattformar och hur också just den här fildelningen, delningslogiken som finns inbyggt i de här plattformarna är en väldigt stark kraft då. Man delar kunskap eller man delar filer eller man delar innehåll. Och också att vi är ständigt nätverkade. Vi är nätverkade på ett sånt sätt där vi liksom navigerar i olika sociala kunskapssystem. På Wikipedia, på Google, vi utvecklar en viss attityd för att liksom förhålla oss till kunskap. Och vi är med liksom och skapar och delar med oss av kunskaper och instruktioner på olika sätt då för det här. Så det som sker på de här plattformarna skulle man kunna hävda då är en form av informellt lärande eller icke-formaliserat lärande. Vissa kanske ska använda ett begrepp som kollaborativt lärande, men vad jag menar är alltså att det är en form av lite oväntat och spontant lärande då. Man skulle kunna säga att informellt lärande är icke-officiellt på något sätt. Det är lärande som inte är schemalagt och det är spontant. Jag såg någon studie där man sa att 70-90% av människors tid åtgår till olika typer av informellt lärande. Alltså att vi lär oss saker hela tiden. Och det man också säger om informellt lärande är att den drivs av viljan att lösa problem, alltså att man vill hjälpa någon eller man vill lösa ett problem för sig själv på något sätt. Och det där uppkommer i stunden va? Som på så sätt att man liksom gör en form av punktinsats kan man säga i respons på vardagliga händelser som uppstår. Man sitter framför tvn och så sen så jag och min fru kan sitta och se på tv och så sen så ligger min mobiltelefon bredvid och så säger man: i vilken film har vi sett den här? Var är det han har varit med? Och så börjar man googla och så kollar man vilka är det som är med i det här avsnittet. Jaha, det måste vara han. Och så söker man på någon internet movie database. Ja, just det. Han var med där. Det är en form av informellt lärande då kring just den personen. Men det är också väldigt vanligt att man sitter med telefoner på en middag eller någonting. Så säger man liksom, ja men hur långt är det egentligen mellan Stockholm och Göteborg? Och så, ja men jag kollar. Och så vidare. Och så sen så får man de där olika typerna av kunskap som man bygger upp. Och det är det som är då informellt lärande kan man säga. Till exempel att man kommer på att jag vill ha en blogg som handlar om det här. Då måste jag lära mig också stegen för att liksom skapa bloggen för att publicera bloggen och så vidare. Det som de som beskriver den här lärandeformen som särskilt kraftfull säger då att det här är en annan kvalitet på det här lärandet just i och med att impulsen till att lära sig kommer från ett faktiskt behov. Man fattar direkt sammanhanget. För det där känner man ju, ja, alltså jag är ju lärare, jag också universitetslärare har ju kurser och den ständiga utmaningen kan jag känna det just det, men varför ska vi veta det här? Och det kan också vara det där instrumentella att ja, men om i den mån det finns ett svar för att det här kan komma på tentan. Och då är det som att då är ju utmaningen att man liksom lyckas göra kunskapen relevant på i ett vidare sammanhang. Och då kan jag känna till exempel att om jag undervisar på A-kursen första terminen om forskningsmetoder,
då är det jättesvårt. Men när jag undervisar forskningsmetoder på C-kursen, på momentet innan de ska skriva uppsatsen, då är de jätteintresserade. Och då kommer själva examinationen av metoden lite grann i bakgrunden, för då tänker de på sin uppsats som de upplever som viktig, det examensarbetet. Och då måste de faktiskt veta, men hur gör man en intervju nu? Vad ska jag tänka på i en forskningsintervju? Hur ska jag jobba med det här materialet sen? Och då är det mycket roligare att undervisa. Och då har man ju fått det där inslaget förstås. Och som lärare känner ni ju säkert igen det där. Alltså att det kommer från eleven själv, och då har jag satt eleven inom citattecken, för då menar jag att i det där ögonblicket jag plockar upp min mobiltelefon på en restaurang eller hemma i tv-soffan, då är jag eleven så att säga. Den som vill lära sig, den som ska lära sig i det här sammanhanget. Och det man kan säga då om sociala mediers roll för det här, det är ju då att i den mån man kan jobba med informellt lärande via sociala medier, i den mån de liksom stimulerar till det, så kan ju de leda till en form av expandering av lärandesituationen, kan man säga. Det där känns ju som en ganska stor utmaning. Jag var involverad lite grann i ett sånt här utvärderande sammanhang i Umeå när man gjorde en sån här 1-1-satsning heter det väl, när man delar ut bärbara datorer till alla gymnasieelever i Umeå kommun för några år sedan, 2007 eller någonting. Och då såg man ju att mycket av de dilemman som fanns var att man visste inte riktigt vad de här datorerna skulle användas till, och man försökte lite ta fatt så där, införliva dem i undervisningen. Man sa, ja men ni kan väl kolla på Google om det här, eller ni kan väl skriva om det här på datorn eller så. Och inte då för att fördumma lärarna, utan just att det fanns som inget övergripande tänkande, varken från lärare eller elevers sida. Jag tror att man måste tänka just vad den där expansionen kan bestå i, va? För om man lyckas kanalisera den här kraften som finns i de här sociala lärande kulturerna som jag har pratat om, då kan man ju få ett väldigt så att säga starkt och potentiellt starkt element som kan komplettera den här mer formaliserade lärandesituationen då, och med en form av lärande där elevens eget driv spelar en väldigt stor roll då. Men sen tror jag man måste också göra en skillnad på det här med, om man pratar om det här med informellt lärande, kollaborativt lärande och andra former av lärande och sociala medier, att det är en skillnad på socialt lärande å ena sidan och sociala medier å den andra sidan. Och det man vill uppnå är någon form av socialt lärande. Det är ju inte ett egenvärde i att man ska använda sociala medier. För så kan det ju lätt bli att säga, vi har gett datorer till alla elever, alltså har vi en digital skola. Eller vi låter dem skriva på Google Docs, alltså är det socialt skrivande. Och så blir det inte nödvändigtvis. Det finns en forskare som heter Albert Bandura som är, jag tror han är verksam i USA, som redan på 70-talet skrev jag om socialt lärande, alltså att man lär sig genom human connection. Man lär sig i koppling till andra. Och det är ju som en sån självklar grundtanke förstås, för det mesta lärande är ju socialt på ett eller annat sätt, särskilt om man ser på det informella lärandet som inte handlar om böcker och den typen av kunskapsinhämtning, utan som handlar om att man på något sätt socialiseras in i ett socialt sammanhang och så vidare. Och den här bilden ska väl visa då att ja, men även de gamla grekerna lärde sig i sociala sammanhang, där det handlade om det här liksom Sokrates-modellen, där man ska på något sätt få liksom eleven att själv ställa frågorna och att själv hitta svaren och så vidare. Det är lite som Google på något sätt. Så alltså, sociala medier är inte lika med socialt lärande, så skulle man på något sätt kunna teoretisera det jag har pratat om hittills när jag pratar, och återkommer hela tiden till det här med potentialen, och kan potentialen realiseras och vad är möjligt och under vilka omständigheter kan det bli på ett visst sätt. Då handlar det om de här cirklarna egentligen, att socialt lärande det är en sak och sociala medier det är en annan sak. Det är en teknologi, det är en kommersiell arena och så vidare, va? Men socialt lärande med sociala medier, det har en väldigt stark potential då. Och just potential, om man tänker till exempel då modebloggar till exempel, som man har hånat ganska mycket. Alltså
unga tjejer ofta, även killar kanske som har bloggar där man bloggar om smink och kläder och sånt där, och man säger att det är som fördummande och det är liksom en slags bimbokultur och så vidare. Nu kan man ju säga att nej, men det är inte så, utan det handlar om ett identitetsarbete. Det spelar ingen roll vad man skriver om, för man vet hur man jobbar med en bloggplattform. Man kan det teknologiska, man lär sig att tänka kring att skriva mot en publik. När jag skriver så här får jag den här typen av gensvar, när jag skriver så här får jag den här typen av gensvar. Och så finns ju också den där entreprenörsdimensionen i det där, då många kanske också lyckas sälja annonser och göra det till en slags någonting man kan leva på och så vidare. Men sen är det ju inte säkert att det blir så för alla då. Och just det där att det inte blir samma för alla. Det här är det här exemplet som jag nämnde inledningsvis. Det här är kanske lite svårt att se också, men jag ska förklara då just att om det funkar, kan man säga, är alltid en empirisk fråga, skulle jag säga. Alltså det, man måste alltid kolla hur det funkar. Man kan inte säga sociala medier är så här eller sociala medier är så här, utan man måste kolla hur det funkar. Och här är ett exempel på en av mina studier, då, ett projekt som handlar om politiskt deltagande. Och det här är nätverksanalyser då. Så det här handlar om att jag har samlat in allt material från 4 olika Facebook-sidor. Och så sen så jag räknar ut en engagemangspoäng då. Att varje gång som en användare gillar någonting, alltså tummen upp på Facebook, varje gång som man länkar vidare någonting, varje gång som man kommenterar någonting i en sån här diskussionstråd, så ökar ens engagemangspoäng. Så, och då ökar också, varje cirkel är en användare, och då ökar också storleken på cirkeln. Vilket innebär att de stora cirklarna är de som har gjort många saker på den här sidan, som har lämnat spår på sidan alltså. Sen så linjerna som förbinder de här cirklarna, det är om man dyker upp tillsammans i diskussionstrådar på den här Facebook-sidan. Så om någon har startat en diskussion och så börjar folk prata där under. Ni vet hur det ser ut på Facebook och sådana sajter. Så då får man en tjockare linje för varje gång. Om man förekommer i samma diskussion en gång så blir det en linje. Förekommer man i samma diskussion en gång till så blir linjen tjockare. Och förekommer man i en tredje diskussion så blir linjen tjockare igen. Och det som man ser då är ju då att om man börjar från vänster här, så ser man ju då att på McDonalds hemsida så är det en användare i mitten, en jättestor, och det är McDonalds eget Facebook-konto. Och det är de som postar grejer, det är de som gillar grejer, det är de som länkar grejer och det är de som skriver grejer. Sen har de liksom en slags slumpmässigt ganska löst sammansatt publik som rör sig där omkring. Det kanske någon har gjort något mer och varit inne och gillat några mer saker, men det är egentligen ett ganska löst sammansatt nätverk. Vilket innebär att man har en väldigt traditionell kommunikationsmodell. En som pratar till många passiva, fastän man är på sociala medier. Om man går ett steg till höger då, det amerikanska politiska partiet, alltså demokratiska amerikanska politiska partiet, så ser man att där är det ganska typisk modell för politisk kommunikation. Alltså man har ett par opinionsledare som de brukar kallas i sådana sammanhang. Några stycken användare som är aktiva och som ordnar det här nätverket lite grann i undergrupper och så vidare. Sen var det den här Hunger Games-fansidan som jag sa då. Där har man liksom ett nätverk som är väldigt många som är jämförelsevis mycket engagerade. De är tätt knutna till varandra och i olika grupper, och det är alltså hög grad av engagemang och ett ganska jämnt fördelat engagemang inom gruppen. Det är ganska små skillnader i cirkelstorleken. Och så längst till höger här då så är det Occupy Wall Street, den här aktiviströrelsen då, som är som en bikupa som surrar på något sätt. Och när man pratar om vad som ska hända på sociala medier, vare sig det här är lärande communities eller politiska communities eller varumärkes communities eller vad det än är, så handlar ju den här hypen om, så att säga, om att det är inte längre som det är längst till vänster, utan på sociala medier så blir det alltid som det är till höger. Men det man ser när man kollar på de här plattformarna är att de tillhandahåller en infrastruktur för att det är möjligt under vissa omständigheter att de här grupperna ser ut så här. Men det kan vara också att man startar en Facebook-sida, men det betyder inte att man per automatik har rört sig till en annan lärandemodell eller till en annan
kommunikationsmodell. Va? Man kan visa samma bild på det här sättet då, där man ser liksom att det här är graden av engagemang då mellan användarna. Man ser liksom då att i McDonald's-publiken, den kurvan droppar ju jättefort. Det är bara ett par konton som står för allt engagemang. Medan de andra så avtar det här ju långsammare. Och det här är ju politiska rörelser, men man kan ju tänka sig också lärande sammanhang givetvis. Man vill veta hur ser graden av engagemang ut egentligen. För deltagande kan vara väldigt många olika saker. Nu är den där texten lite liten, men det här är 9 rutor då som visar längst upp i vänstra hörnet. Jag har gjort den här, liksom, den är lite grov skiss, men den är inte hämtad någonstans ifrån. Men längst upp i vänstra hörnet så är det liksom låg grad av engagemang och längst ner i högra är det mycket. Så vad gör man på plattformar? Ja, dels om vi tittar på översta raden så att säga, från vänster till höger, så kan man säga att man kan ha en låg grad av närvaro i den plattform där man är då. Då gör man bara de här enkla grejerna som att dela saker, gilla saker, man taggar saker med olika nyckelord, man länkar, man använder enkla klickfunktioner, det är det engagemanget består i. Va? Sen kan man tänka sig att man är lite mer närvarande, alltså vi flyttar ett steg till höger på översta raden då, där man tänker sig kanske som på Facebook, man håller på ändå med någon form av självpresentation, man delar med sig av sig själv, man bygger något slags socialt nätverk och så vidare. Sen kan man då tänka sig ännu högre grad av närvaro, alltså att man går in i en form av virtuell värld och liksom skapar någon slags alternativ fysisk rumslighet nästan då. Och på samma sätt så fortsätter den här tabellen då, om man tänker sig neråt då, personlig insats. Om vi kollar på vänstra kolumnen där, så kan man säga att man kan antingen bara klicka på grejer, eller också kan man vara med faktiskt och kommentera och engagera sig mer, eller också faktiskt vara med och samarbeta i en samarbetsplattform, alltså som på Wikipedia, man redigerar och så vidare. Och så sen har vi olika varianter, och extremformen som var lite svår att hitta på den rutan, men alltså det finns ju ett fenomen som kallas för lifecasting, där man i princip sänder hela sitt liv på sociala medier och lever där. Det blir ett slags extrem exempel, men ni ser i alla fall att just det här att vara inne i virtuella världar och att faktiskt publicera sig själv löpande och regelbundet, det är en hög grad av deltagande. Va? Och poängen med det här är då att när man pratar om sociala medier, då pratar man ofta om allt det här på en gång. För det blir liksom i begreppet sociala medier finns det där inbyggt. Men när man tittar på hur det ser ut i praktiken, så är det ganska ofta bara i de där rutorna vi är. Vi rör oss eventuellt lite grann mot de där två andra. Och det här är använt till exempel på en föreläsning jag gjorde på Sveriges Radio också. De ville jobba med deltagande bland sin publik. Och då, när man tittar på hur deras plattformar ser ut, då var det lite grann som så att när man tittar på deras visionsdokument och så vidare, då ser det ut så där. Det är allt det där som ska hända. Men de har bara funktioner i systemen för att göra de där sakerna. Och det där tror jag man kan generalisera ganska mycket och säga att man måste ha en realistisk bild. Vad är det egentligen man gör och vad är det som är deltagande egentligen? Och det går att översätta även till alltså olika typer av lärande situationer där man inte får ha överdrivna förväntningar, utan om man vill uppnå någonting specifikt med en plattform, så måste ju den plattformen tillåta för det, och så måste det finnas en löpande utvärdering där man ser vad gör då folk när de kommer in på den här plattformen. Jag är redaktör just nu för en bok som ska heta Interaktiva medier och lärande miljöer tillsammans med Elsa Dunkels, som också forskar om de här frågorna, finns på Umeå universitet. Faktiskt Glerups, som har kontor här i Malmö, som ska ge ut den där boken, en antologi med olika författare, både forskare och lärare som har klassrumserfarenhet så att säga, som ska skriva om de här frågorna. Och inledningen till den här boken, så den kommer ut här under våren med tanken, så tar vi upp i vårt gemensamma inledningskapitel lite olika omvärldsfaktorer som finns kring det här med interaktiva medier och lärande och skolan. Till exempel så kom ett sånt här strategidokument från OECD förra året som heter Trends Shaping Education. Där säger man att digitaliseringen är skolans viktigaste utmaning, säger de där. EU i ett dokument som håller på några år på nacken nu identifierade 8 nyckelkompetenser för livslångt lärande, och centralt i de 8 kompetenserna, jag listar inte alla här,
är just den här typen av kompetenser som vi har pratat om, eller som jag har pratat om under den här föreläsningen. Vad det handlar om, kreativa former av lärande, det handlar om en självständighet i lärandet, det handlar om att kunna lära om och lära nytt på ett dynamiskt sätt och om att nyttja IT. En annan OECD-rapport som kom för 2 år sedan, som heter Connected Minds, pratar också om det här, hur skolans roll är att överbrygga sociala skillnader i nätverkssamhället. Och ni känner ju till läroplanerna som kom 2011, där det är också nyckelord som det här som återkommer. Antar att sånt bland annat kan vara bakgrunden till den här typen av satsningar och föreläsningsserier och annat, va? Och en av våra medförfattare i boken konstaterar också i sitt kapitel i den här kommande publikationen då, att trots alla de här ramvillkoren, omvärldsfaktorerna som finns, så säger han att skoldebatten handlar ändå ofta om att den ska vara, att den är nostalgiskt tillbakablickande och så vidare. Han ger till exempel nuvarande utbildningsministern som exempel, och när man understryker ofta behovet av katederundervisning och den typen av grejer, va? Sen frågar vi oss också i de här inledande delarna på boken, vad är det som gör att digitaliseringen av skolan ändå går relativt trögt, vilket den väl anses göra då? Och vi har också summerat lite olika rapporter och annat som finns då. Och då konstaterar till exempel Skolverket i en rapport från 2013 att, ja, jag pratade om den här satsningen i Umeå liksom med datorer till elever på gymnasiet, en till en, va? Men om man går och tittar i grundskolan är det betydligt färre. Och om man nu ska se just själva närvaron av tekniken som att det är liksom en lösning i sig, så om jag tittar på mina egna barn också, min son som går på 6 år till exempel, de har någon gammal PC-dator med Windows XP som man får skriva upp sig på en lista, och får man vara där och köra några gamla spel som är liksom de kanske har haft sedan 90-talet där. Så det är inte uppdaterat på så sätt överallt, va? Även om man kan ha bra pedagogik på andra områden. Samma rapport så konstaterar de då att just det här med, om vi pratar om den här tabellen då, vad använder man sociala medier till, så kan man också fråga vad man använder datorer till, va? För det finns ju flera led där man kan göra sådana här översättningsfel. Man säger, jag visar ju nu man har sociala medier, alltså har man deltagande, men det är ju inte självklart. Samma sak, man har hårdvara på plats, men det behöver inte betyda att man har den sociala aspekten, utan man kanske använder datorerna på ett traditionellt sätt då. Och när man skriver de här visionsdokumenten som OECD kommer, och det heter Connected Minds och så vidare, då handlar det liksom om cyberspace och globala flöden av kunskap, och så sen så säger man, men vi har datorer på skolan, men det är som ett glapp däremellan då, vad det där åstadkommer i praktiken. Den här rapporten säger också en tredjedel av rektorerna då i Skolverkets studie då att de saknar tillräckliga kunskaper för att överhuvudtaget jobba med och driva de här frågorna, tycker man. Och det är också ett problem. I den här studien så skriver man då att det räcker inte att prata svepande om IT-användning i undervisningen, utan man måste konkretisera. Och det är det jag har försökt säga också då, att man kan prata svepande om sociala medier, man kan prata svepande om internet, man måste tänka var i den här 9-fältstabellen, den här som jag visade, som jag gjorde grön och så den där röda rutan runt, vill man vara just i det här läget, och hur ska man nå dit, och sen när man jobbar med det här se, blev det nu så? Sen en attitydfråga också givetvis, som också finns i Hyléns texter, alltså att hur ser man på lärare och elever? Ska det här liksom det digitala och de sociala medierna och så, är det en naturlig del? Eller säger man att nu ska vi fara till YouTube, följ med oss på ett äventyr? Och där kan det bli ett glapp där, för då kanske det är för eleverna det här en del av vardagen, men för den som ska ta med dem till den här plattformen för att göra någonting så är det inte så. Det finns ju den här debatten om digitala, eller begreppet om digitala invandrare och digitala infödingar som väl halta lite grann, men kan ha sina poänger då. Så, sista där då. Jag försökte läsa på lite grann, men jag förstår det rätt, så jobbar ni i Malmö med Google. Ni har ett internt?
Ja, ja, det var intressant. Det är som Googles applikationer, men det är på ett slags intranät. Ja. Just det, ja, det var intressant. För det jag tänkte då, jag tyckte att just att ta upp Malmö som ett gott exempel är just det där att jag tänker, man bygger ju ofta sådana här lärplattformar man pratar om som man ska ha. Och det jag kan känna utifrån från universitetsvärlden, till exempel på Umeå universitet har vi ett par sådana där olika som vi jobbar med på olika utbildningar, är ju det att man har studenter som liksom finns på nätet, finns på sociala medieplattformar, de har Gmail-adresser, de har Facebook-konton, de navigerar fritt på de här plattformarna. Och så sen så har man ett system som man har byggt internt som känns som det är 10 år gammalt som alla ska köra. Och då blir det som att man måste lära sig någonting som nästan känns föråldrat istället för att koppla i det som finns. Och det där är lite grann samma sak om man ska jobba med opinionsbildning på nätet eller så, att liksom det är effektivare för politiska partier att vara på Facebook än att bygga en egen plattform någonstans och så där. Och då tänkte jag att det låter ju bra, men det är ju säkert bra ändå, även fast ni har på en egen server. Det är samma verktyg, precis. För det jag skulle säga är att jag tror att det är en bra grej att liksom docka in mot sånt som finns och faktiskt används. Jag hade ett sånt där exempel på en kurs där jag handledde studenter. Då kör vi något sånt där gräsligt verktyg som heter Moodle, tror jag, på universitetet som vi hade blivit hänvisade till. Jag var gästlärare på en annan institution och då sa studenterna på första träffen, för det var en sån här kurs där man skulle skriva något utkast på sin uppsats, kommentera varandras, träffas, skriva kommentarer online, gå tillbaka och växla mellan. Man skulle jobba ganska aktivt med varandras dokument. Och sa de på första träffen så här till mig, kan inte vi köra Google Docs istället, eller Google Drive? Och då gjorde vi ju det, och det funkar ju bra. Det var en ganska liten grupp och så där, men det är ett exempel på att det var ett sätt de kunde jobba med själva i grupparbeten och så där, och behövde inte lära sig nytt. Så, ett försök då till någon slags programförklaring hur man skulle kunna jobba då med att införliva sociala medier i undervisningen, som jag menar på något sätt kokar ner de här olika aspekterna jag har pratat om. Så tror jag ändå att en sak är, det blir mindre och mindre relevant, och jag tror man får vara försiktig med den där punkten, för man kan på något sätt måla ut lärare och andra som liksom bakåtsträvare och teknofober. Men jag tror ändå just det där, övervinn misstänksamhet och rädsla, och så finns just det här med näthat, det finns det här med olika typer av mobbning, det finns debatten om privat och offentligt, det finns övervakningsdebatten i samhället och så vidare. Det finns de här hotbilderna som flyter omkring, och det finns liksom just det där att, om vi inte ska kalla det för misstänksamhet, så tveksamhet i alla fall. För jag tror, om jag tar ett parallellt exempel, när man bedriver forskning om internet som jag gör, då måste vi ständigt som forskare anpassa oss efter etiska regler. Man måste etikpröva sin forskning, eller man bör etikpröva sin forskning. Och som etikprövningsnämnderna ser ut idag, så finns det inget uppdaterat regelverk för hur man ska hantera sånt som händer på sociala medier. Som jag säger, jag ska studera Twitter, jag kommer att ladda ner information från 500 000 användares inlägg, så kommer etikprövningsnämnden att säga, du får inte göra det här om du inte kan få informerat samtycke från alla de här 500 000. Och det som blir då är att man säger så här, man sätter den där etikprövningsnämnden inom parentes och tänker, ja, men det där kommer troligen att förändras, och så kör man på ändå. Jag tror att någonstans får man tänka lite så. De som blev dömda till enorma skadestånd och fängelsestraff som drev The Pirate Bay tänkte kanske också så att, jaha, men upphovsrättslagstiftningen inte har kommit i kapp, men vi gör på det nya sättet istället, och det var väl mindre framgångsrikt. Men jag tror ändå på något sätt måste man som våga ge sig hem, för det är som ändå det är ett fält i rörelse. Jag tror man kan aldrig liksom helt och fullt känna, det finns alltid frågan, men hur blir det nu med det där, och hur blir det nu med det där? Och det finns en sån där aspekt av att våga ändå, och av att utmana traditioner då, alltså att och invanda mönster. Till exempel det här att det fanns någon intervjustudie med rektorer där de flesta tyckte att, ja, men jag kan för lite om det här helt enkelt. Och man upplever ändå den inblick jag har främst genom skolor i Umeå då, i samband med den där 1-1-satsningen som jag var med och utvärderade lite grann i en grupp tillsammans med andra, så upptäckte man ju att det ofta enskilda lärare som var eldsjälar någonstans och som liksom försökte driva det här. Det var några år sedan, det kan ha hänt saker nu, men det finns det där elementet i alla fall. Men kanske särskilt då i relation till det jag har sagt, det här att
Man ska ha en tydlig plan, för det blir lätt det där hokus pokus att man ser sociala medier som en svart låda, att man bara säger att ja, nu gör vi det här på Facebook istället. Då har vi nått målet, så att säga. Att det skulle vara någon skillnad på Google Drive och på ett lokalt sparat ordbehandlingsdokument, oavsett vad man gör med det, är det ju, så är det ju inte. Utan det är ju kanske så att om man har det på Google Drive så möjliggörs en annan typ av kommenterande, en annan typ av kollaborativt skrivande, och då måste man ha en tydlig plan för att det är det man vill göra. Annars blir det ju bara lite grann som en administrativ rationalisering, att istället för att skriva det på papper och stoppa det i ett brev, eller istället för att skriva det i Word och bifoga det med ett mail, så skriver man det på Google Drive och så går någon in och tittar. Men det är egentligen ingen skillnad på de tre sakerna om man inte säger att just i Google Drive eller Google Docs så finns det en typ av kommentarsfunktion där man liksom kan kommentera, man kan se, man kan skriva samtidigt i dokumentet, man kan kolla om någon har följt upp ens kommentar, man kan initiera en diskussion både i det här sidokommentarsfältet och i den här chatten i realtid och så vidare. Och om man vill jobba med det måste man givetvis ha en plan för det sker inte per automatik då. Vilka syften har man? Och att det där utvärderas och följs upp då. Och också givetvis att man måste våga experimentera och utvärdera och omvärdera det man gör hela tiden. Det är väl, jag tänker mig att ni som jobbar med elever dagligen och praktiskt, i alla fall vissa av er, jag hörde nu en lite blandad publik, men kanske jag misstänker att många av er är lärare, kan säkert se både utmaningar och möjligheter bättre än jag. Jag känner att den här liksom summeringen kanske blir lite väl fyrkantig, men jag vill landa i någonting i alla fall. Och jag tror att det resonemang liksom leder fram till det här också är kanske det som kan väcka tankar hos er utifrån input från mitt håll. Men det var min sista bild. Och då är det 10 minuter kvar. Jag vet inte, det är som lite stor lokal och ni är ganska många, men jag öppnar väl upp för frågor och reflektioner i den mån det funkar och i den mån ni vill. Ja. Mm. Och men det är just, om jag ska upprepa frågan, eller det var mer en kommentar. Kul att jag är så enormt bra. Nej. Nej. Nej, nej, men du sa kul att få ett perspektiv som är positivt utifrån någon som är insatt i ämnet, eftersom ni har matats med ganska mycket misstänksamhet och att man får höra att barn kan komma till skada, att det är miljöer som inte är så kreativa på nätet och så vidare. Och alltså de aspekterna finns ju också givetvis, men jag tycker man kan alltså jag var senast, jag tror det var igår, var jag på lokala nyheterna Västerbottensnytt hemma i Umeå och kommenterade en sån här nätmobbingsgrej. Vad säger sociala medieforskaren om det här? För det hade blivit någon hatkampanj mot ett par personer på en Facebook-sida. Så där. Men jag menar, det är på något sätt samma svar som i det här andra, tycker jag. Att givetvis så, det finns kreativitet, det finns en infrastruktur för det. Hur kan man jobba med det? Men sen så är det givetvis som så att samma ganska effektiva och snabba infrastruktur för kommunikation kan ju användas för dåliga syften också. Och det är ju lätt att man bara ser det där positiva, men jag tror att bästa sättet att värja sig mot de där negativa scenarierna, det är ju inte att backa ytterligare och säga nej, det där verkar så svårt. Det där verkar så känsligt, och snarare då att jobba aktivt i de här miljöerna. Det där har ju också att göra med ett mystifierande av medierna på något sätt. För om det är mobbing på nätet, då kallar man det för nätmobbing. Är det mobbing i en korridor, då kallar man det för mobbing. Är det liksom hat på en anslagstavla, då kallar man det hat. Inte anslagstavla hat, men är det hat på Facebook, då kallar man det Facebook-hat. Då. Och det är ju för att mediet blir synligt, och det blir en risk att man då liksom gör det här nya mediet till anledningen till de här sakerna. Men det är självklart, man kan sätta upp ett hatiskt meddelande på en anslagstavla, och man kan göra det på nätet. Och det är inte exakt samma sak heller.
För det sprids ju mycket snabbare och kan få liksom en annan typ av konsekvenser på nätet. Samtidigt kanske det blir mer urvattnat och lättare att skaka av sig också när det är på nätet. Men jag tror att man måste, det är avmystifieringen på något sätt, så att man inte ser det som en egen kraft och tänka så här, barn far illa på nätet. Man måste tänka, ja, men barn far illa i samhället, hur jobbar vi med de plattformar och resurser vi har? Sociala medier eller ansikte mot ansikte för att jobba mot sånt. För annars låter man det liksom bara fortsätta där då, i någon slags mystisk bubbla, tänker jag. Har ni fler frågor? Ja, jag tänkte bara höra, för de sa på nyheterna häromdagen att Minecraft så hade de bara något gäng som hade gått ihop och lagt in psykologer som tog tag i vissa diskussioner med de som inte går att diskutera med på andras forum, mm, eller i verkligheten, eller om man ska säga, så att de kunde lösa vissa barns problem genom att gå in i deras virtuella värld och liksom hjälpa dem på andra sätt. Mm. Är det något som du visat? Nej, jag hade inte hört just den grejen. Hörde alla det där eller? Nej, hon sa att någonting om nyheterna om Minecraft, att man hade via spelet Minecraft och den sociala plattformen med hjälp av psykologer kunnat gå in i någon form av dialog med barn eller unga som hade sociala eller andra svårigheter och man inte kunde nå fram till via andra kommunikationsplattformar så att säga. Och du frågar om jag kände till det, just det kände jag inte till, men en reflektion som jag gör är ju det att det där är också ett exempel, tycker jag, på det där med att man kan se det som att ja, men den här plattformen gör nya saker möjligt. Men man kan också se det som en framgångsrik form av avmystifiering. För det är ju inget nytt att man tänker att man har någon som har svårigheter av något slag. Att man kan liksom då prata med den personen om saker som intresserar den personen i den personens naturliga miljö på den personens villkor. Om det är på Minecraft eller när man mekar med en moped 1978 i någon ungdomsgårdslokal, det är lite grann samma sak på ett sätt. Men sen kan det finnas någonting nytt också i den här plattformen som kanske gör det, men inte säkert att det är det digitala som gör det. Utan det kan ju bara vara att man faktiskt på ett framgångsrikt sätt ser det som en plats bland andra också. För det där man känner hela tiden, jag har en kurs varje år på vårt sociologiprogram som handlar om internet, identitet och politik. Och man känner för varje gång jag ger den där så känner jag mig äldre och äldre. För det, när vi utvecklade den där kursen då kände, för några år sedan, då kändes det lite grann som att ja, men internet och politik, det är liksom, det är ett viktigt tema. Men studenterna blir mer och mer frågande, ja men internet, det är vadå? Vad är det? Ja, så då får man inte stå där och säga liksom att jo, på senare år så har samhället transformerats på det här sättet. Förut var det så och nu, det är ointressant för dem. Utan de är i nästa steg och där kan man göra någonting, liksom se mönstren och sådär. Men det är ju dubbelt, för det är inte att det där, det spelar ju någon roll att det är på Minecraft. Men det är inte bara det. Nej. Så jag tänker att då säger vi jättestort tack till dig. Tack, det var kul. Så spännande, tycker jag. Mm, tack.